Ska man styra bort mot, vad är det då, 75% självstyre i regionerna? Alltså ska man styra bort mot det så att det blir mer en sammanhållen national? I det här fallet, alltså när det gäller de sällsynta diagnoserna, så tror jag absolut att man behöver ha mer gemensam styrning. Sen kan man fundera på om det ska vara statlig styrning. Staten jobbar ju inte med att utföra vård, så det kanske inte är det bästa. Men hur tittar vi på att minska gränserna mellan regioner? För att olika regioner kommer att vara olika bra på olika saker. Och då måste vi kunna använda den bästa kompetensen där den finns på ett annat sätt än vad vi gör idag. Alltså man har börjat sådär, lite bli bättre på det här. Stockholm har ett särskilt uppdrag att stötta upp, men det är alldeles för knepigt mellan, i min uppfattning när jag tittar på det. Hans, vad säger du? Alltså, för det första så måste man skilja på nationellt och statligt. Ja. Alltså att man gör någonting tillsammans om man har två patienter i Sverige. Det behöver inte innebära att vi ska ta bort regionerna eller någonting sånt här, utan det handlar om att samarbeta, och det jag tror vi måste lära oss inom hela hälso- och sjukvården, det är ju faktiskt hälsa, vård och omsorg, det är liksom alla de tre delarna, är att kunna gå över gränser. Alltså, det är ju inte så att vi har bilfabriken AB, att vi har bara den, vi har massor med olika märken och grejer att välja på. Men bakom den så ligger det massor med samarbeten, och vissa saker är bara 3% i världen, andra är det 203. Och vi måste kunna, utan att göra stora sådana här organisatoriska strukturförändringar, faktiskt lära oss att arbeta med dem vi behöver. Så vi måste stötta förmågan att kommunicera, prata med varandra, lämna över till rätt sätt. Och sen också det här kulturella, våga be om hjälp och lita på sina kollegor och sina patienter. Maria, och sen du. Jag tycker så här, alla tre som sitter här med mig på scen nu, jag tycker att ni dels komplicerar allting mycket mer än vad vi skulle behöva när det gäller just de politiska nivåerna och hur vi bör hantera sällsynta diagnoser. Å andra sidan så förstår vi allihopa som sitter här inne att det är väldigt komplicerade saker som vi pratar om, att väldigt många måste vara med och samarbeta. Sen vill jag vill bara kommentera snabbt den här parallellen med cancervården som vi gärna använder, för att just finns en regional struktur och en nationell struktur. Den nationella strukturen pratar vi väldigt lite om. Vi pratar bara om RCC, det är den regionala nivån. Och vi vill inte heller ha ett administrativt mastodontprojekt kring sällsynta diagnoser som lägger sig regionalt och som fungerar olika. Så där. Däremot så är vi jättemycket mer intresserade av just att få svensk hälso- och sjukvård att fungera med en nationell samordning. Och det behövs en strategi för att lyckas med det. Vi har den här överenskommelsen. Om man tittar på den, för de som har läst den, finns på regeringens hemsida och på SKRs också, om man lär sig navigera på den. Men där har man ju väldigt fint så här ska det fungera i första stycket med en långsiktig inriktning. Där står det i princip Sverige ska leva efter sin egen lagstiftning, och det är ju ett jättebra första steg. Och att om man behöver en strategi för att säga att Sverige ska leva efter sin egen lagstiftning, okej, okay. Men sen kommer de här insatserna med regionala center och med kunskapsstyrningsområdet, nationella programområdet och allt sånt där. Det är jättebra, och precis som Lena Hallengren sa i morse, att det här är liksom vad som är överenskommet. Det här är liksom Sveriges modell. Det här ska vi vara stolta över. Ja, fungerar det? Nja, det gör inte det. Hur vet vi det? Det vet vi inte riktigt, för det följs inte upp på ett strukturerat sätt. Så där saknar vi återigen den nationella samordningen. Vad har Sverige tänkt att vi ska göra? Gör vi det? Hur tar vi reda på det? Hur får vi helhetsbilden? Inte mer som man kan följa upp det på så sätt. Ja, det är en jätteviktig aspekt av den nationella samordningen. Att få en överblick. Att se, får vi ut det som vi har tänkt få ut av de insatserna som vi trots allt har sjösatt? När vi gör det, då kommer vi se att de regionala centren, de utvecklas fundamentalt olika. De här medicinska centren som finns, de finns där de finns. Det är inte alls säkert att man får tillgång till dem om man kommer någon annanstans ifrån. Det finns ett antal medicinska team. Hur många saknas, det vet vi inte. Det är de vi vill ha. Vi vill ha de som saknas, inte bara det som liksom rullar på. Så att vi behöver en nationell plan, strategi, kalla det vad ni vill. Vi har redan innehåll. Vi har innehåll i överenskommelsen, vi har innehåll i den nationella life science-strategin. Skriv ihop det, följ upp det, gör en robust struktur för det här området. Lina, sen kan det vara forskning och politik också. Tack så mycket.
Jag håller helt med. Ja. Jag hade gärna sagt samma sak om jag hade kunnat säga det lika bra som du. Alltså jag håller helt med. Jag tycker det är bra med överenskommelsen mellan stat och regioner. Jag tycker att det är bra med pengar till civilsamhälle, organisationer som är, som driver och verkligen vet vad som är viktigt. Men i slutändan är vi ju inte säkra på vart allting tar vägen och vi vet inte om det förbättras tillräckligt mycket över tid. Om vi inte långt i förväg har sagt dit ska vi. Alltså man kan liksom inte åka till Mars genom att skjuta iväg raketen och sen tänka, var ska jag nu då? Men det funkar inte. Varför sitter du så långt inne i det här med nationella handlingsplan? Alltså, vad är problemet? Ja, det kan jag undra också. Jag tror att det handlar om att också lyfta fram till både regeringen men också SKR. Det har jag väl också ett ansvar, vi båda har ett ansvar att göra. Det gjorde jag. Jag fick svaret, det behövs inte. Nej, det är du kan nu. Nej, men också lyfta fram att det kanske inte är att uppfinna hjulet på nytt. Alltså, för det är det jag tror att jag har jobbat på socialdepartementet innan och jobbade lite med den här strategin lite grann i alla fall. Och det upplever att det finns en känsla där att jaha, då måste vi ta fram det här nya, då måste vi ta fram något helt nytt och börja om från början. Och, nej, men nu är vi igång, nu jobbar vi här. Alltså, det finns en sån känsla och jag tror att det är det i så fall vi måste hantera och säga att nej, men titta här, det finns redan grunden för det för att jobba vidare på. Och jag tror att ni spelar en väldigt viktig roll där att understryka och poängtera det. Att säga att ja, men baka ihop det här, alltså precis det du sa. Och jag tror att, men det jag ändå ser, för jag har suttit ett år nu i det här i en av de beredningarna i SKR som hanterar de här frågorna, att de har lyfts upp på bordet på ett annat sätt än vad de tydligen har gjort innan. Och det tycker jag ändå är positivt. Sen är det långt jobb kvar att göra, men att det har ändå liksom tillsatts ett arbete som inte höll på innan den här överenskommelsen fanns. Så jag tror ändå att det finns potential. Ni får era röster hörda, ni som driller för de här frågorna, menar du? Bättre nu, kanske på tiden? Ja, jag upplever ändå att det finns ett arbete både på politisk och tjänstemannanivå som kanske inte har funnits innan. Och det tror jag att man ska liksom embracea och bygga vidare på. Mm. Men det finns en oro, tror jag, för bland de som har sagt nej till en bredare strategi innan att då ska vi börja om från början, eller kommer det bli dyrt, kosta massa pengar. Alltså den liksom, diskussionen. Hans vill komma in och sen Lina. Lina kan få köra först. Lina kör först. Ja, jag måste det. Jag har koll på tiden. Dina barn sitter och blänger på dig. Ja, de sitter och blänger på mig. Nej, men så här. Jag tycker absolut att vi behöver en strategi. Jag tycker det är synd att det finns ett beslut om en strategi och att den fortfarande efter 10 år inte finns. Och jag begriper inte svaret jag fick förra veckan när jag frågade regeringen, var är den, när kommer den? Men det jag skulle säga nu var, jag tror att vi kan inte bara tro att allting löser sig med en strategi heller, för i vissa fall kommer det behövas pengar. Och där tror jag, där kanske inte regionernas samarbete räcker hela vägen. Därför att är man en liten region och det dyker upp krångliga hälsoproblem, man vet inte riktigt vad det är för fel, då tror jag, då behövs det multidisciplinära team, välutbildade människor från olika platser i Sverige som tillsammans klurar ut vad är det för fel, vad ska vi göra, att vi betalar för detta nationellt och att vi sen också efter samma bedömning av samma gäng säger att de här väldigt dyra behandlingarna, vi tror de kommer göra skillnad för hela ditt liv, det betalar vi tillsammans. Därför att som det är idag för en liten region, det blir i stort sett konkurs. Men det kan ju inte jag hjälpa som människa. Så alltså måste vi lösa det tillsammans. Det är det vi har skatt till, tänker jag. Hans, du får ta några avslutande. Och då är det någon viktig kanske bara fylla i sen för Hans avsluta. Ja, nej, men bara det här med, för det är inte bara på region, alltså inte bara i varje region. Ett problem är att vi också skjuter ner kostnaderna för att testa nya metoder och nya läkemedel på varje enskild klinik. Och det är ju direkt livsfarligt om vi ska våga testa nytt, våga prova. Och så har vi liksom läkare och forskare och andra i vår professionen och även patienter som verkligen vill testa nya grejer, som har bra idéer. Tycker jag är politikens uppgift att hitta en modell för, ja, men de här dyra läkemedel eller liksom dyra metoder eller allt vad det nu är, att man ska hitta instrument för att våga testa och att det inte får ligga på den enskilda lilla kliniken, för då kommer vi aldrig få vidare. En avslutande minut, Hans. Jag bara tror att det finns en nationell strategi för det här, den togs fram, men det är inte den nya sätt, för att när den vände inne på Socialstyrelsen och kom ut var den fullständigt transformerad till ojämkännlighet. Den som kom fram först, den är ganska bra, den tror jag man kan damma av och ha. Jag har en liten NAPA, för vi var med och tog fram den tillsammans med Hans Sällstedt på Socialstyrelsen.
Men jag tror att det som var problemet då och det som är uppenbarligen när man lyssnar på Lena är problemet nu, det är pengar. Och det är att man inte vill göra det här, och då har jag ett enkelt förslag. Ta bort 1 miljard av alla primärvårdssatsningar, för det är väldigt mycket pengar som går in i en väldigt stort hål. Ta 1 miljard och lägg på det här, och så hör du, de har 10 miljoner idag, that's it. Mm. Och då är 4 av dem för att driva ett nationellt arbete. Lägg 1 miljard på det stället. Så ska han antecknar här lite och ser. Vi kommer att få en väldigt mycket, men jag sa det här om att det här är förebyggande. Så har du, om du jobbar med diagnostiken och tar fram hur man kan göra diagnostik bättre, och om du sen kan backa upp de center som faktiskt finns, så behöver du inte skriva någon ny strategi eller hålla på, utan bara ta en av de 5,9 miljarderna som inte kommer att göra så mycket nytta. Och flytta här, så ska du se på bang for the bucks. Ja, det låter som bästa lösningen. Jag måste bara hinna med sista tåget till Mello, jag lovat mina. Tack för att du kom hit, och tack alla ni också, och lycka till med ditt arbete framöver.